God morgon grabbar. Vad ska vi ta på idag då? Torsk. Var någonstans? Danmark tycker jag. En och en halv timme ska vi sitta här och puttra nu. Det var mer krabbor i Danmark. Det bara man får om det är könssjukdomar eller om det är sådana skor på botten. Men det är nog på botten antagligen. Så att det verkar ju lova det. Och sen har vi ju vinden rätt där också så det blir bra. Just nu har vi lite stort kallt här. Lite i byssan. Det blir spännande första gången. Sitter inne i en liten båt, värmer oss. Lång tur innan vi kommer fram, men dagen ser lovande ut. Och fångar vi lite torsk. Ja. Nu kör vi. Hur känns det då Peter? Strandsatt ute på Öresund eftersom båten har gått sönder. Det är väl värre när man börjar bli sjunkit i sig. Jag har limpan med mig. Ja, det tittar vi på. Ja, klart vi filmar. Men inte i vattnet utan vägen upp. Ja. Grattis Hagman! Första grundvattensfisketuren. En liten torsk. Nu är du så kräsen, den där är ju helt okej. Ja, men det är ju... En norsk torsk, är den inte direkt? Nej. Dansk torsk, det är... Jag tycker den är för liten. Ja. Så, ser vi ner en bit på mig nu då? Ja, det var kul, det var på den. Var det längs botten eller? Ja. Det var det. Tog på sjunkigt. Jag giggade de här upp och så släppte jag ner dem igen. Han tog precis när jag var i rörelsen. Får ni faktiskt också gå ner i vikt på jiggen? Ja, det får inte mycket. Nu är det 23 gram väger den här. Ja, det, jag tror inte det behövs så mycket mer. Gör det bara att landa på rätt ställe. Mm. Vadå blir det att jigga som ni gör? Då funkar inte rakt ner längre. Antingen är det också bara prova lite plattfisk. Ja, det är svårt där. Det kan ju vara giftigt plattfisk faktiskt. Det kan absolut vara. Sandskärda kanske. Ja, det känns lite så ja. Har du den? Har du den? Ja, den. Bra Peter! Bra Peter! Ja, den har varit efter ett tag, jag har känt den har tappat lite. Just den? Jag vet inte. Nej, man vet inte. Det är typiskt att jag precis har bytt drag då. Ja. Det är en bra size på den här. Ja, det är lite bättre size. Den kommer faktiskt på den här. Den behåller jag nog faktiskt. Vi ser så lyckas med den. Jag ska inte lyfta in den här linan. Thank you. Varsågod. Ja, haken lämnat mig bara.
Ja, bra. Det är inte sant. Vi är väl bogserbåt hem? Ja. Vi har med oss lunchlåda och skit, så det är ingen kåk på isen. Så. Det är mer trist för Ricky lite. Det är bara så typiskt att det alltid händer någonting när vi är ute och väder. Ja. Igår var vi lite nedslagna när vi fick höra att det var den sämsta fisketuren, eller meterturen, i år. Så vi tänkte att vi tar igen det idag på torskturen. Fram till att generatorn på båten gick sönder, så att vi nu är tillbaka i land. Så skanningen ser sig. Vi kör lite LRF in i hamnen istället. Okej, första fisken gick ju rätt fort. Någonting litet, se vad det är för något. En helg är inte komplett utan en smörbult. Ja, roligare så här blev det inte på den här veckan. Så vi avslutar väl hela alltihopa med lite vågskvalp.